När du är elefanten i rummet har du det hur bra som helst. Så länge ingen pratar om dig rullar allt på som vanligt. Och så här var det också varenda gång Anna och Ingrid på löneavdelningen försökte få semesterplaneringen på plats. Tills Örjan en dag kom in och sa: Varför inte bara låta medarbetarna lägga in sin semester på mobilen? Ja, visst var det en bra idé, men inte för mig.